Tobias Karlsson och flera ur Let's Dance-gänget ger sig nu ut på turné med dansföreställningen En dans på rosor. Här får vi ett litet smakprov. When marimba rhythms start to play, dance with me, make me sway. Like a lazy ocean hugs the shore, hold me close, sway me more. Like a flower bending in the breeze, bend with me, sway with ease. When you dance, you have a way with me, stay with me. Other dancers may be on the floor, dear, but my eyes will see only you. Only you have that magic technique. When we sway, I go weak. I can hear the sound of violins long before it begins. Make me thrill as only you know how. Other dancers may be on the floor, dear, but my eyes will see only you. Only you have that magic technique. When we sway, I go weak. I can hear the sound of violins long before it begins. Make me thrill as only you know how. Sway me smooth. Allihopa. Vad kul att se er alla också. Hej! Hej! Mm. Oh, det var den kyss på riktigt. Jag var riktigt puss. Så nära och väldigt goda vänner är vi liksom. Vad härligt att ni är här. Underbart att vara här. Vad härligt att du har med dig alla de där. Ja, men hur bra är de? Hur bra ja, är de? Alltså, de är så bra. De börjar bara osa energi och kärlek allihopa. Ja, så det är fantastiskt. Ni är ju fantastiska. Mm. Berätta lite Tobias, vad var det vi såg? Ja, men det här är ju en fantastisk sak som har hänt. Jag har ju drömt att få göra den här showen sedan jag var 15 år. Mm. Och nu så har jag fått gjort det. Mm. Vi har spelat i Stockholm i ungefär 65 föreställningar och nu äntligen ger oss ut i landet och möter alla våran publik ute i landet. Allting från Umeå i norr till Helsingborg i söder och hem till Örebro också och bara spela massa föreställningar. Så det ska bli jättekul. Örebro, dina rötter där. I Närke ska vi göra. Men det är inte teardance. Det finns ett mått i Örebro där det heter att det går aldrig, men ta med 17, det går. Det går. Men du har ju drömt sedan du var 15 om den här föreställningen. Och varför har den varit så viktig för dig? Ja, men alltså jag har ju alltid älskat att dansa. Mm. Och när jag var i USA, när jag var 15 år, så började jag drömma om att koreografera stora verk. Och kanske en dag ha min egen dansshow. Och jag tycker att pardans är så häftigt, för det händer någonting när man rör i varandra. Mm. Det vet du ju själv, vi dansade du och jag i tv. Och då händer någonting liksom. Och då får göra en dansshow med en handling i liksom. Mm. Det har alltid varit en dröm som jag haft sedan jag var 15. Mm. Och så har jag liksom plockat på mig så här gamla hits från Sverige. Så här, det är Roxette's I Must Have Been Love och det är Jonas Svenningssons Under ytan och alla boks ABC liksom med en jäkla bra kompott. Mm. Ja. Men du, vad är den röda tråden? Vad är det du vill berätta med föreställningen? Ja, men den är delvis baserad på mitt eget liv. Så, här. Så att det handlar om utanförskap och det handlar om sexuell förvirring, att inte få passa in i normen och att hitta sig själv. Men framförallt så handlar det om att uppleva den här drömmen och få uppnå den, och det är krut med en massa danskläder som jag har fått ta del av i mitt liv. Mm. Så att det är
jag hoppas att publiken kommer gå dansande därifrån och får verkligen få en riktigt skön danskväll med oss. Hur många föreställningar blir det? Hur många platser besöker ni? Vi besöker 13 städer. Wow. Ja, så det är, vi börjar nu i Södertälje den 11 september. Mm. Och sen så är det allt från Västerås och Karlstad och Göteborg. Och så ska vi bara ut och mysa med folket och dansa. Mm. Det är, som att, men det är så nära också. Vi kommer in liksom i folks famn och dansar med folk och leker med och myser. Det blir så fantastiskt. Trodde du att det skulle bli möjligt den här drömmen liksom, när du... Nej. Har du börjat drömma om det? Det kanske man inte tror, för man, liksom, jag är som sagt från Närke och där är det lite så att det går aldrig, det kommer aldrig fungera. Nej. Kommer aldrig, nej, så är det. Nej, det kommer aldrig, vad tränligt, det funkar aldrig. Mm. Men vi har ju bevisat nu att det faktiskt går. Liksom. Och jag har ju drömt om det så länge och nu så att det har gått från tanke. Mm. Det kan vi alla lära oss av. Att, kan, att om man kan se det här uppe så kan man faktiskt genomföra det och kan bli verklighet. Och, det... men, och du har ju kämpat hårt, jag vet ju det. Jo. Du har kämpat jättehårt och du gör ju allting. Du tvättar kläder. Du liksom jobbar ju bakom scenen och på scenen. Mm. Jag vet ju hur mycket du har slitit. Ja, visst. Det är fantastiskt. Men jag har jobbat mycket, det har jag gjort. Men jag har också fått fantastisk hjälp. Alltså, de här dansarna här bakom, alltså, de är helt magiska. Jag har ju Lasha Babsan som har sytt alla kläderna. Fantastiska kläder. 160 kreationer har han tröcklat ihop under sommaren. Och sen så Thomas Benstem och Ronny Söderlund och Kalle Dial har kommit och gästkoreograferat. Mina stora idoler liksom, har kommit och gästkoreograferat. Så det är helt magiskt. Och så har vi en fantastisk sångerska, Evelina Olsén, som sjunger låten live. Så det är häftigt. Vad roligt. Mm. Du, om vi går tillbaka till det här med utanförskap. När du gick, vi har ju tema den här veckan om skolungdomars hälsa och sådär. Då pratade vi om idrott till exempel. Hur tyckte du att idrotten var? Jag tyckte faktiskt om idrotten. Alltså, jag var inte särskilt bra på fotboll. Jag var ju riktigt dålig på fotboll. Alltså, alla sådana här bollsporter. Volleyboll var ju... riktigt usel på också. Men kände du utanförskap där i idrotten? Eller borde du leva ut din dans? Ja, som faktiskt. Du... Alltså, speciellt på... Där kände jag lite att jag hade någonting som jag kunde falla tillbaka på. Någonting som jag var duktig på inom dansen och sådär. Mm. Men precis som du så var vi också valt sist på brännbollen. Ja. Men du, det här med dansen då, när du använde det i skolidrotten, det var inte så att du blev retad då för det? Att du... Jo, absolut. Alltså det var ju så att dansen gav ju, alltså dansen var ju det som gjorde att jag blev mobbad när jag gick på högstadiet, absolut. Alltså jag hade jättemycket vänner på dansskolan, men hade blivit liksom fick ett feminint rörelsemönster och blev kallad för feminin i korridorerna. Folk satt och bara haglade glåpord i korridoren. Och det var ju fruktansvärt. Alltså då kände jag verkligen ett utanförskap. Mm. Men samtidigt så hade jag aldrig problemet innanför klassrummet. Mm. Där var jag ganska accepterad för de kände mig. Det var mest folk som inte kände mig som mobbade ordentligt. Liksom. Mm. Men på gymnastikslektionen tänkte jag att jag hade det ganska bra ändå på gymnastiken. Mm. Och värre på mattan. Mm. Ja, det kan jag känna igen också. Men sen fick ju du din en idrottskompis, en fotbollskille, Jocke. Ja, okej. Vad betydde han för dig? För det var väl han någonstans som tog dig under sina vingar. Jag vet inte om jag hade suttit här idag om det inte vore för Jocke. Jocke är fantastisk. Alltså, när jag kom tillbaka till skolan i första året på gymnasiet så bytte Jocke klass till min klass för att han ville gå med mig och bli min kompis. Och han stod upp för mig i vått och torrt liksom, i alla de här tre åren. Och att få stå där i Jockes trygghet betyder så mycket. Och jag vill bara säga att det är det som kan få folk att ändra sig om det här med mobbningen, tror jag. Det är att folk som Jocke kan liksom påverka folk att använda sin makt positivt. Och att folk ska le åt varandra i skolan och visa varandra som typ av... Man ska bekräfta varandra. Mm. Le åt någon som behöver leende en morgon. Eller kom och var med på rasten och lek. Det kan, liksom, det kan ändra någons dag, någons vecka, någons liv. Mm. Jag hade aldrig suttit där om det vore för Jocke. Det gäller att hitta dem där, att någon vågar bli hjälte i klassen. Ja. Och liksom samla de som står utanför. Men vet du vad? Jag tror att alla har den här makten. Eller hur? Jag tror att alla kan göra någonting. Mm. Mm. Och säga så här, kom och gör det här med oss efter skolan. Det kan verkligen... Det kan göra som att ringa på vatten. Jag lovar, man får tusenfalt igen. Åh, det är så underbart att ha det här, Tobias. Jag vill ju prata så mycket längre. Men nu ska vi få lite kronärtskott.